Hej allihopa, det är jag som är Pettan och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på kanalen. Idag nu så ska vi spela Lego Brick Tales, ett spel som jag faktiskt tänkte att jag skulle spela för länge sedan. Sen så glömde jag bort att jag hade det och så kom jag på att, men herregud, jag har inte spelat det här spelet. Så i sann Lego-anda så ska vi ta och starta det här äventyret. Det här är någon form av pusselspel, det är... Biomerna är som ett diorama, typ som det vi har framför oss här. Så, att, så mycket mer än så vet jag faktiskt inte. Jag har valt att försöka att inte spoila så mycket för mig själv. Så vi ska köra igång. Däremot det jag har gjort, det är att jag har skaffat mig en karaktär. En mustaschklädd, lite rackare. Så, vi spelar. Play, let's go. Jaha, man börjar så här direkt. Det här var någon theme park. Den var väldigt trasig. Ska jag... Okej, det var väldigt tydligt. Enter. Okej, jag går in här. Åh, titta här. What is this? Ja, vem är det där? Är det du, mitt barn? Åh, fantastiskt. Jag hade inte förväntat mig att du skulle komma så snabbt. Jag vill visa dig en otrolig grej. Är det hans otroliga... Diskmaskin. Tvättmaskin. Nej, kanske inte. Åh nej, nu har strömmen gått. Ja, ah, det var lite för ordagrant. Är du okej? Okay? Ja, det var fantastiskt. Herregud, ska det vara, hur mycket text ska det vara? Ja, ah, det har jag precis fått sett min fantastiska thingamajig. Ja, ah, det är mycket, mycket kraft. Mycket pang. Jag kommer inte orka läsa allt det här. Jag kommer inte orka översätta. Ja, men vi fortsätter. Det kommer förmodligen bli så att jag kommer hitta på massa saker. Det jag kommer säga är inte det som står på texten. Ja, vi måste starta den här generatorn och hips så var det fixat. Ja, ser du där? Ta och fixa den. Hjälp du din farfar. Då hjälper vi farfar. Jag tycker det är så roligt hur de går på det här viset. Interact. Så, blank. Ja, det skulle jag ju bytt ut under för länge sedan. Men vem är det som räknar? Ja, dra i spaken nu, du snäll. Så, tack så mycket. Kolla vad duktig jag är. Jag har lyckats med någonting. Det är mustaschen. Är det den här som man pratar om? Är det som är grejen? What? Vänta, va? Vad är det här för något? Är det en robot? No way! Jag är tillbaka. Elektromagnetisk störning. Hallå, jag heter... Ja, det är konstigt. Vi får säga att den heter Blipplopp. Jag heter Blipplopp, jag kan hjälpa dig. Va? Jag är inte en ande. Jag ger inte tre önskningar. Tänk om det hade varit en ande gett mig tre önskningar. Din farfar gjorde mig för flera år sedan. Han kallade mig Rusty. Okej, Blipplopp. Vi får kalla han för Rusty då. Han är en alien. Vänta. Required frequency synthesization modules. Okej. Ja, vi kallar han för Rusty då. Ja, ja. Jag ville kalla han för Blipplopp. Ibland kallar vi honom för Blipplopp och ibland kallar vi honom för Rusty. Så är det. Rusty! Jag trodde du försvann för flera år sedan. Men hur länge har han legat i den där tvättmaskinen? Ja, kom du ihåg när du skulle tvätta till mig? Tvätta mig, jag var smutsig. Ja, men herregud. Jag har så mycket att säga och så lite tid. Kan vi ta och fortsätta? Ja. Farfar, han är fångad. Låt oss hjälpa honom. Var han fångad? Ja, han är fångad. Han har ju... Ser det som att du måste upp till den här plattformen? Låt oss ta oss dit. Vänta, du kan inte. Men det här är ju ett riktigt pussel. Vänta, det här kommer vara en perfekt chans för dig. Jag ska visa dig vad du kan göra. Jag ska lära allt jag kan. Kom ihåg det. Kom ihåg mig på fest. Jag ska lära oss dig kraft att bygga. Learn. Build. Jag bygger. Repair the stairs. Enter. Aha. Okej, jag fattar. Jag fattar. Så. Very nice. Vad ska jag göra nu då? Upp. Aha. Okej, men jag såg. Det är där. Nej, men Rusty. Du kan konstruera saker. Du kommer ihåg. Fantastiskt. Den kretsar inte blivit totalt tvättade bortom vettet. Tvättade bortom vettet. Vad är det han säger? Jag antar att 2,21 gigawatt var kanske lite för mycket. Det ser ut som att generatorn den har blåst sina säkringar. Så kan du vara snäll och fixa det där? Jag är lite bakbunden här.
Han ska bygga ihop en sån där. Okej. Okay. Men vad roligt. Det här är ju... Vänta, hur tar jag och... Hur tar jag och snurrar? Vänta. Så. Aha! Okej, okay, jag fattar. Så, och så... Så. Det här var spännande. Det här var lite... Det är ändå lite oväntat att man ska göra på det här viset. Kolla, jag kan. Nu ska vi bygga någonting här. Bygg. Nej, vi ska sätta dit. Nej, vi ska sätta... Jag fattar. Vi ska ta den här. Så, vi tar den. Och så snurrar vi den där. Sätter den där. Nej. Ah, down. Nej. Så. Och så tar vi dig. Sätter dig där. Så. Så sätter vi in dig där. Och så tar vi dig. How exciting. Nej, var det fel. Så, och så attackerar vi. Attackera, det är inte så mycket att attackera. Jag tror man kan få ganska mycket hjälp om man inte riktigt vet hur man ska göra. Ja, men de här... hydrauliken, rören, fixa. Gör som jag säger. Annars blir det ingen godis. Sa han verkligen det? Sa han verkligen att det inte blir något godis? Det tycker jag var taskigt. Vänta, vad är det här? Aha. Jag kan bygga en egen bro. Vänta, upp. Hur kan jag lyfta upp den då? Upp. Down. Nähä. Vänta. Shift. Aha, okej. Okay. Det gör bara så där. Fattar. Så. Jag måste bara göra det på rätt sätt. Hur många sådana här ska man ha då? Så. Jag antar att det här blir rätt. Alltså jag tror att jag måste nästan försöka klura lite grann på hur man ska göra det här på bästa möjliga sätt. Ska man kanske ha något skydd här under? Jag kanske skulle ha haft dem där under. Jag vet inte. Behöver man ha det? Kan inte jag vara klar nu? Jo, jag är klar. Aha! Varför åkte du över? Är du Rusty, eller? Ah, testrobot. Okej, okay, så man testar en robot för att kunna se om man själv ska kunna ta sig över. Coolt! Build. Reconnect the pipes. Det kan jag göra. Så, gör så här. Och så sätter vi den där. Nej, där kanske. Så. Blutt. Det vart inte rätt. Så, nej men, hur? Oh god. Då tar vi nästa då. Kan man... Ah, sådär. Okej, okay. Nu, då är jag med. Jag är with you. Jag är with... Up. Nej, vart fel. Down. Så, och så up. Nej, down. Sådär. Jag ändå lite lustigt att man måste som... Man måste verkligen verifiera att nu är jag klar. Bra jobbat! Ta och sätt igång den här hydrauliska maskinen. Maskineriet. Jag vet att jag är gammal och lat. Jag hade ont i höften och benet. Jag har ledsyn. Och sockersjuka. Han är mycket sjukdom var den där farfan. Aha, kolla, jag ska bygga en bro här. Jag fattar. Nu ska jag ta och rädda honom. Ja, vi är nästan där. Nu kan du bygga någonting för att ta och stänga igen det här gapet. Glappet. Jaha, jag måste gå ner. Jag måste gå ner. Vi går ner hit. Här fick jag inga ledtrådar. Bygg någonting. Så att man kan alltså... Jag kan tänka mig att man kanske längre fram får mycket sådana... Man kan bygga på olika sätt. Det tycker jag låter spännande. Så. Undrar om man kan spela det här med handkontroll. Man kanske med fördel spelar det här med handkontroll. Så, ska vi testa den då? Nu kommer roboten. Så ska det vara så att jag ska testa allting som jag bygger med en robot? Är det så? Allting jag bygger ska jag testa med en robot. Det kanske är så. Det är bara för att jag inte ska skada mig själv. En omtänksam liten Lego person. Lego-gubbe.
Rusty, dit du, vart har du varit? Men han kom ju fram ur tvättmaskinen. Nej, men vart är din arm? Vänta, ska han armar? What? Är han en... Så Rusty ska vara en den här roboten. Alltså Rusty är roboten som är testroboten, eller? Var inte så dramatisk. Jag blev uppgraderad. Du skickade mig för att utforska rymden. Sen kom jag... Ja, sen vart jag fångad in i ett hyperdimensional reva. Och så, sen så tog jag mig inte hem. Det var länge. Flera år. Jag hittade massa vänner. Aliens som reparerade mig. Det var fantastiskt. Jättekul. Jag behöver inga armar. Jag kan sväva bäst jag vill. Är du avundsjuk? Ja, men jag är så avundsjuk. Herregud. Fantastisk teknologi. Jag är avundsjuk på det också. Det är inte alls det han säger. Låt mig visa dig min uppfinning. Ja, men låt oss se någon trevlig uppfinning nu. Hallå där. Ska vi prata om dig då? Ja, du ser, jag höll på att experimentera. Det var otroliga saker. Någonting nytt. Vi ska kunna göra portaler. Har du sett den här portalen där uppe? Det tog mig flera år att tänka ut hur jag skulle göra den. Spenderade många timmar på toaletten och tänkte. Varför var han på toaletten och tänkte för? Jag vet inte. Ja, den här parken, just det. Den har sett bättre tider. Men vi kan bygga om den. Vi kan... Let's build it. Vi reparerar. Oh no, vadå oh no? Borgmästaren! Hon har sagt i åratal att vi måste ta och städa upp den här parken. Så, hörru du, brorson. Kan du... Nej, brorson var det inte. Det var ju mitt barnbarn. Nu ska du ta och städa här. Så jag kan få cred för att jag har byggt en trevlig portal. Det är exakt det som ska hända. Jag förstår. Jag ska ta och bygga upp den här parken. Ska vi bygga upp parken nu? Ja, det är lätt. Kvantumsträngar, de vibrerar i fas med saker och ting. Det är mikrovågor och det är mikrovågsugnar och hela konkarongen. Men herregud, mitt barnbarn här förstår inte vad du säger. Jag förstår inte heller vad jag säger. Ah, förlåt. Låt mig starta om. Vi ska fixa det som är trasigt. Exakt, det var det jag sa. Jag sa det första början. Perfekt. Kul med jul. Har du ett kreditkort? Nej, det behövs inte. Jag har all teknologi som behöver för att kunna fixa det här gratis. Det är ändå ganska bra. Det kostar ingenting med pengar. Oj! Nej, jag trodde de skulle fixa parken nu helt och hållet. Ja, nu behöver vi bara tillräckligt mycket energi för att få den här maskinicken att funka. Elektricitet, vad menar du? Ja, någonting som är väldigt kraftfullt. Lyckokristaller! Aha, det är en fantastisk energikälla. Förklara. De här kristallerna genereras i spacetime-brunnar. Okej. Okay. All right. Så vi ska hitta några kristaller som ska vara då. Kristaller av ren och skär lycka. Det är det som kommer fixa den här kraften till den här grejen. Ja, Rusty, vi har pratat om det här. Jag förstår knappt vad du menar. Ja, jag ska göra det här. 1. Vi hjälper människor och gör dem glada. 2. Lycka och kristaller kommer att komma fram. Jag tror att Rusty borde direkt göra den enkla förklaringen. Alla är glada. Steg 3, vi fixar parken. Steg 4, alla är glada och vi får äta glass. Sjukt nice. Vem vill inte äta glass? Låt mig göra det. Okej, okay. Det finns många platser, många som behöver hjälp. Och den första är på koordination som jag tänker inte benämna det. Ja, vet du vad? Är det långt därifrån? Om vi bara hade en portal. Okej, okay. Så jag ska ta och hoppa. Så det är det som är grejen. Så jag ska alltså hoppa då mellan... använda portalen, hoppa mellan dimensioner för att hjälpa folk så att de blir glada, så att jag får lyckokristaller för att återställa den här parken. Det måste vara så det ska vara. Nice. Jag visste att den här portalen skulle komma till användning. Jag ska hacka din portal och sen så ska du få se på andra bullar. Nästa destination. Jättebra. All right. Det verkar vara en form av djungel. Gå och hämta lyckokristaller så vi kan så att du kan städa upp den här röran som jag har ställt till med. Ja, då går vi. Okej, djungel. Wow, story, chest, shop, animals. What? Det verkar vara jättemycket. Ljusportal, ja. Wow. Det här var spännande.
Men du, vilken grej. Åh, fantastiskt. Härlig luft och mystiska ruiner. Låt oss utforska. Vad säger den här lilla nyckelpigan? Hur gör man nu? Kan man bara... Nej. Ett flygplan. Nu är de kommer släppa någonting. Japp. De släppte en grej. Åh nej, såg du det där? Det där lilla planet kraschlandade någonstans. Jag kunde se en fallskärm. Hoppas att alla är okej. Vi måste hjälpa dem på en gång. Ja, det är den jag ska hjälpa. Kan jag ta? Nej, jag kan inte ta den där. Investigate. Bild. Vad ska vi... Oj, nu håller jag på. Nysar. Oj. Jag kanske ska ta mig dit. Jag kanske ska bygga upp där. För här är stängt. Okej, jag måste ha någonting att kutta ner det där med. Kutta. När jag ser kutta så menar jag skära. Eller hacka. Där nere finns någonting också. Där har vi något. Bild. Vad bygger vi här? Vi ska bygga en trappa. Oj, vad många bitar det var. Varför ska det vara så många bitar för? Vi bygger en liten sån här trapp. Det här blir bra. Så. Det här kommer ta lite tid, märker jag. Så. Och så gör vi. Så. Och så gör vi. Nähä. Vänta nu. Hur vart det där? Så. Och. Nej. Inte den. Det där var en annan kloss. Och den klossen jag ville ha. Och så sätter vi sådär. Så. Så kör vi. Japp, det funkar. Det funkar. Jag hade blivit extremt förvånad om det inte hade funkat. Jag ska också bygga någonting. Då bygger vi där då. Man ska bygga en längd... Aha, kolla, man kan till och med bygga bro med räcken. What? Vilken grej. Om jag gör så här. Så. Men du. Funkar. Nej. Om jag sätter dem här. Nej. Nu är jag lite så här, lite lur på hur du har... Aha. Man kanske ska ha satt dem där då. Hela vägen. För jag har bara fyra till sådana här. Men hur tänker jag nu då? Kan man sätta ihop bitar så här bara? Så. Nej, vi gör så här. Vänta, har jag bara tre sådana där kvar? Det var lite märkligt. Mer så. Och sätta ihop den där så där. Nej, det kan jag inte göra. Jag förstår. Kan vi ta och... jag kan inte skicka upp den. Men jag kan göra... Aha, jag kan göra så här. Så. Jag kan göra så där. Så. Så. Och så. Nu kommer det här bli en bro som kanske inte riktigt är så som jag hade tänkt mig ursprungligen. Så, upp där. Jag känner ju att jag är ju lite så här inte stressad, men jag har ju inte den tiden som jag känner att jag skulle vilja ha för att verkligen göra exakt allting så som jag skulle vilja göra. Jag tänker om man hade spelat eller så byggt om man hade byggt på alltså på riktigt. På rikt. Så. Nu får vi hoppas att den här håller. Men det kommer den göra. Jag känner mig ganska säker på att den kommer hålla. Jag har flera sådana där. Så jag skulle kunna ta och göra den här lite starkare. Om det behövs. Så. Och så sätter vi räcke. Vi sätter räcken där. Det här blir säkert jättebra. Och så sätter vi där. Sätter där. Och så sätter vi där. Jag tror att den här kan nog vara tillräckligt stabil. Alltså kolla, jag har ju fått jättemycket grejer som jag kan alltså bygga. Att man kan ju dekorera massvis med saker här. Varför... Vänta.
Vad håller den på med? Stop it. Down. Sådär. Det är så det ska vara. Jag tror inte att man ska ha de här. Vi sätter ut dem bara för saken. Ska bara för se om... Blir det här för tight? Tar han sig igenom? Ja, klart att han tar sig igenom. Så man kan verkligen lägga ner en massa tid på att dekorera sina byggen också. Det var ändå lite spännande. Ja, det är en stabil brygga. Eller bro, menar. Har du sett på den här? Vad är det här då? Bild. Vad ska jag bygga? Vänta. Canopy bak across the river. Nej, men det har redan gjort det. Vi ska ta oss hit. Här har vi någonting. Vad är det här? En bit. Kan jag flytta kameran? Nej, kan jag inte göra. Travel north. Aha. Dit ska jag också kunna ta mig sen. Hur ändrar man... Kan man ändra kab? Nej. Vi tar oss norr. Ja, hjälp dig. Jag fågade där uppe. Hallå där. Det är en statyett där borta. Det är ju en fantastisk statyett. Och nu när den har fått min uppmärksamhet så då strunt i mig. Men hjälp mig. Jag är fångad. Jag sitter fast. Yeah, vi är ingen fara. Vi kommer hjälpa dig. Det ska vi göra. Rädda arkeologen. Men du, kolla här. Den där det var ju lite cool statyett faktiskt. Det måste jag säga. Nej, men det är lite en liten kameleont. Kan man ta dem här? Collect! Let's go! Jag ska fixa såna här saker. No way! Det stod det i för sig det att det var ju djur man skulle ta och plocka. Jag har tagit djur. Då är den där lilla nyckelpigan. Då är det, även fast det är ett krip. Så det är inte... Och så fågeln där. Allting sånt ska vi fixa. Vänta! Det ser ut som den här plattformen, den är alldeles för ostabil. Du kommer inte klara av att ta av din vikt. Du är för tung. Du äter för mycket frukost. Du måste bygga upp någonting här. Okej. Okej. Okay. Yes. Ja. Hur vet jag om den är så som jag vill ha den då? Där. Och så tar vi... Sådär. Och så tar vi så där, tänker jag. Nej, det blir inte rätt. Det blir rätt. Så. Och så tar vi massa sådana där. 2, 3, 4, 5, 6. Räkna med pattan. Jo, jag tackar, ja. Det kan man göra. Så tar vi den. Men behövde man bygga den på det här viset? Jag tror att det är bara mot den där man behöver bygga den. Varför är det en kloss där? Aha, det är för att man ska börja på den klossen. Ja, strunt sagt samma. Vi kör så här då. Jag har ju byggt fel. Jag har byggt helt fel. Vi tar bort de här grejerna. Så, kan man välja att... Vänta. Modifier. Shift. Aha. Men vadå modifier? Vad ska jag göra då? Det är modifier. What? Kan vi göra flera? Nej. Driver du med mig? Kan man göra flera stycken? Ska de vara där kanske? Är det där rätt? Ah, det blir säkert rätt. Jag kör modifier nu. Modifier. Aha. Varför fick jag så många av de här då? Det var lite crazy. Totally crazy. Nej. Tusan! Åh, det här kommer vara mina killesäl. Men du! Den där är ju... Den är ju röd. Det betyder att den där kommer inte vara stabil. Varför kommer den inte vara stabil? Aha. Aha, jag fattar.
kan man då sätta... Nej, vi kan inte bygga ut någonting där. All right. Men då känner jag så här. Att då tar vi den. Och så sätter vi den där. Och så tar vi den. Så. Så sätter vi den... Inte där. Där. Det här kommer ta lite tid, märker jag. Men det gör ingenting. Jag har massvis med tid. Alltså jag känner att man skulle kunna sitta här och lägga ner jättemycket tid på att fixa de här. Så, nu är den hyfsat stabil där, antar jag. Och så sätter vi den där. Och så tar vi den. Och så sätter vi den... Nej, inte där. Hur gör vi? Vi kan... Jag vet. I know. Så här. Vi tar den. Man måste ändå bygga så att det faktiskt håller ihop. För nu connectar de där. Jag är ändå lite smart. Nu kanske jag gör det här alldeles för överdådigt. Det kanske inte behöver vara så här... Så här speciellt. Och så tar vi den där. Och så sen så bara avslutar där. Bara för att göra det lite snyggare. Så tar vi en liten plutt där. Så, kolla. Kan det där funka? Ha! Det funkar ju. Let's go! Jag lyckades med någonting. Vad spännande. Och så blir det precis så som jag byggde. Hallå där. Har du något kul till mig? Åh, det här stället är fantastiskt. Jag har varit här i 5 minuter och jag har redan sett så mycket. Tack för att du hjälpte mig. Jag är en arkeolog. Jag ska utforska den här. Men innan du kom hit så... Hallå. Okej. Mina sensorer indikerar att det finns livsformer i närheten. Är du ensam? Nej, det var 2 till. En pilot och en journalist. De ska också hjälpa. Då får vi lyckokristaller. Jag tror den här, de kommer kunna ta hand om sig själv. Det var jag som var i knipa. Så att, så är det. Vi hörs. Hej, jag förstår. Vi kan hitta dem. Du vet att vi kan. Vi ska bygga någonting för att hjälpa dem. Ja, piloten hade skrek någonting om att landa på berget. Det borde kolla där uppe. Du borde ta den här piskan också. Varje sann arkeolog har en piska. Indiana Jones style. All the indies. At least. Alrighty. Vad gör jag med piskan då? Aha. Jag kan ta mig upp. Ta och sikta mot den där. Tack så mycket. Den här kommer komma till användning. Jag hoppas den gör det. Sen ska du hitta de andra. Sen så möts vi där borta på base camp. Alright. Där. Ja, det är en liten eremitkräfta. Men den, jaha. Jag måste ju ha typ någonting för att förstöra då de här grejerna. Use whip. Whip. Så tar vi oss. Åh, vi har aldrig varit här förut. Det här ser väldigt... jag känner igen mig. Jag var här förr. Det har det säkert varit. Men vi ska ta och utforska den här grottan. Det ska vi göra i nästa del, så missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort upp, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen om du inte redan gör det, givetvis. Det här spelet känns faktiskt riktigt spännande. Jag förstår att man kan lägga ner löjligt mycket tid på att bygga då de sakerna man ska bygga, för man får... Man får ju mer klossar än vad man behöver, så att man faktiskt kan sätta sin kreativitet på sin spets och bygga någonting häftigt. Men under de här avsnitten så ska vi försöka att bara bygga så att vi klarar oss, tänker jag. Jag tror det. Ja, säkert. Rätt för det så börjar så, ja, så kanske får för mig att jag bygger någonting som ska vara lite inspirerad av någonting. Vad vet jag? Hur som helst, jag ska sluta rambla. Vi ses i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som pratar.